Blaft! Vänta, ska jag göra intro, ladies and gentlemen? Ska jag göra intro? Jag kommer snart nu. Vänta lite. Nej men hallå där! Spooky Army! Och välkomna till part 2 av Uncharted. The Nathan Drake Collection. You guys like that intro? Okay, let's go. Någonting knäcktes och så. Det här stället känner inte sig jag igen. Men... stuck it, so I'm guessing we're in a whole new place. We're in a whole new place. Eller vänta, nej, är vi inte alls. Jo, det är vi visst. Ja, just det, vi kraschade ju ner förra gången. I'm stupid. Hello, little birdie birdie. Here they come. No. Oh my lord. Okay, hide. That is not the place to hide. Okay, heal up my friend, heal up. There we go. Oh no. Everyone's dead. I think so. Nice. Here we go. Det är inga alv inne. Ja. Well. Jag kör inte. Oh. Ni kommer aldrig komma titta på den här videon som sätter upp och det kommer vara så jävla awkward när ni ser det.
jag vann med ett. Mitt lag vann med ett poäng. Oh no. Ah, nej. Sikta ifrån. Oh my god, hur många är de? Wow! Oh my god! De är fan svinmånga! Jesus! Och jag måste literally om allting. Wow. Och jag fucking missade. I need to get down and get that ammo. They use me to descend, look at me, dog. Wow. I'm very low, it's fucking stupid. That's a pretty awkward name, though. Where is these dudes? Do I have to be in a special area too? I mean, come on! Where are you? Wait, don't tell me. Wait, jag kanske dör alla. I guess so. Nej, här är de. Jag var tvungen att vara i en special area. I need ammo. I need that.
What? Åh nej, jag är så död. Come at me, brothers. I can't do anything! My ammo! Och nu kommer jag vara tvungen att göra ommatning. Åh nej, det kommer inte att spela. Oh shit, oh shit, oh shit! Hallå? Så. Jag kommer dö igen, jag kommer så dö igen. Alltså det, jag började så öppet. Jag började literally i mitten av en hel fight. Oh no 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 no. Yes, jag lyckades. Jag dog så många gånger. Oskar, du vet inte hur många gånger jag dog. Alltså. Någonting sånt. Okej, du gissade actually rätt. Alltså, okej. Okej, nu frågar jag vart ska jag. Skip it, eller? That's what I guess. No. Nice ammo. Nice. Måste jag på riktigt alltid ha en... Hur mycket damage? Den här är mycket najsigare att skjuta med. Stärkligen, jag ska testa med den andra. Jag hatar att man inte kan byta ut sin pistol, man måste alltid ha den. Det är deras mainvapen. Okej. Fuck, det är fler som skjuter nu. Dör den här snubben.
Shit, det här gör så mycket damage! Jag kastade granater, ja så, okej. Okay. Jag måste fått honom med det. Right, nice, right in the face. Har de där jäkla snubbarna så behöver jag inte badra. Nej, är det någon mer? Nope. Okej, och sen så går vi, och sen gömmer vi oss här. Hallå? Vart är då? Oh my god, var kom han ifrån? Var kom han ifrån? Han typ teleporterades dit. Och där står han! Ooh! Jag är så arg på den här snubben som står där! Jag blir omringad av personer så det finns ingenstans jag kan hajda. Vänta lite. För jag bara gör så, och sen så bara no. Sen ifall jag går hit, och sen tillbaks. Japp, då kommer de. Bra. Jävla döda. I think so. Musiken slutade, så I'm guessing. När musiken slutade är alla döda. Oscars mamma är kvar alltså. Oscar, hallå? Ja, bara fokuserad. Ja. Och sen fokuserar.
som är... Oh. Dödade de sig själva? Där var han! Jag visste att han inte var där. Okej, då är det där var. Okej, let's see. Where am I supposed to go, yes. I've already been here. Oh, I see. De ska ha någon betydelse. Hallå? Vad är det de försöker... Men, vänta. Ja, hörni, vi slutar part 2 där. Så går ni och det så jävla gett. Så kommer part 3. Den här kom ut måndag den 3 maj. Eller 4 maj. Och part 1 kommer komma ut det som är idag. Söndag 3 maj.
Och det är dit typ jag ska, okej, nu fattar jag. Ja. Men kan gå upp dit bara. En är liksom. Jo, det är helt klart dit typ jag ska. Från hur jag kommer upp dit. Det är question. Ja, okej, vänta lite. Joink. And there we are. Okej, okay. Där slutar vi. Så får ni se jävla gött. Så kommer nästa video ut 5 maj. Kommer nästa komma ut. Kommer del 3 komma ut. Här kommer ut 4. Så det blir imorgon. Om man säger så. Nu är det egentligen i övermorgon. För nu är det 3 maj. Och den här kommer ut den 5 maj. Ja, ja, men ni fattar. Så får ni ha det så jävla gött. Så ses vi på del 3. Ha det.